Okej allihopa, jag tänkte testa lite Goat Simulator. Om ni känner till det spelet. Oh, wow. Jag verkar vara en zombie. Zombie. Nej. Hej du, hej. Oj. Vad är nu händer? Jaha, han blev en zombie. Okej. Get out of here. Oh my god. Oh, I wanna get that pumpkin. I wanna get that pumpkin. Denna ska jag köra med sen. Denna ska jag köra som in i helvete. Jag måste köra den så att det... Se här. Okej, se om jag landar på den där... balen. Nej, det gick bra. Försök det här, kan jag... Okay, ladies and gentlemen, I'm gonna make a perfect jump. Are you ready? The audience is absolutely wild. Okay, let's go! Oh, my breath. 10 of 10. Okay. Det är ju för fan fantastiskt. Vänta lite. Det där är nya ju. 9,2. Det är fel. Det är inte rätt poäng för det där. Du där i hörnet. Sticker från. För kameran också. På tårten. Tårten vill jag icke ha. Jag är allergisk. Vad har vi där bort? Okej. En vattenskana. Have you ever heard of Wipeout? What? I can't slow me. Okay. Han träffar mig inte! Okej, det här var ju inte så roligt. Ja, får vi försöka med något annat. Se om det kanske blir lite roligare. Okej, det här var ju skoj. Nu ska vi där roligt. Oh my god! Oh my god! Och så tillbaka! Vad fan ska jag se? Fan inte ett skit. Alltså det här, okej, ett hus, en dörr, okej, yes. Okej, jag fortsätter. Se om jag kommer någonstans. Alltså vad är detta? If you wanna have a seizure, just play this game, okay? You know what I mean? Just play the game. Oh my god! I'm armored. Oh yeah, I'm armored. I'm gonna kill you, boy. Death, Victor. Death. Flög iväg. I'm ready. I'm gonna kill some people with my armor and spikes. You there. Death. Kom igen. Death, Victor. Du med dina bongotrummen. Det är så fint. Smäller dem. Får icke spela här i min gaten. Nej, det får du icke. Ni där. Den där bilen får icke parkera. Lalala, leksaker. I want some food. Oh my god. I'm sorry. So, förlåt. Det var inte meningen. Oh my god. Förlåt. Jag är så klumpig. Oh my god. Hello. Oh, can I join the party? Can I join the party? Oh, please. Yes. Come on. I'm sorry. Oh. Oh, detta kommer jag vara grym på. Det är bara att... Okej, vi testar igen. Tycker jag är nära ändå.
kolla den där. Oh, se om vi kan. Goodbye, everyone. I'm getting out of here. Okay. Let's see. Burn! Oh! Hello, my friend. Oh my god! Oh my god! Oh! So. Oh! Ooh. Oh, det händer i verkligheten också. En get som går till en elefant och bara stångar i vägen. Du kommer med mig. Jag ska göra elefant på. Alltså på sig. Åh, oh, tjena! Nej! Nej! Okej, okay, och var ska jag hamna nu då? Får jag fråga? Mitt ute i ingenstans. Perfekt! Vad har vi här då? Vad har vi här då? Någon som gömmer något för mig? Du där, stick jag får. Okej, de har... Är det X-Factor? Oh, jag har inte velat vara med där. Kom igen. Get up there! Stupid. What? Jag kan inte gå in. That's something bad. There's something wrong with this. What? Varför är det mig? Oops, sorry. Sorry. Oh, vad är det här knapp? Skallning av stor röd knapp. Oh my god, du suger på ditt arbete. Och du bara står där. Du bara står där och pekar. Get out of here, boy. Vad fan är ni? Ni står och bankar med en planka. Ni är de sämsta arbetarna någonsin! Ni får inte vara med! Ni har inte rätten att jobba och baja mig! Den är min! Den är min, ska ni veta! Du, vad sa jag till dig? Vad i hela fri... Det där är magi. På hög nivå. Så där sitter jag med en pizza. Hela tiden. Jag har den i knät. Så låt den vara där. Du får hänga med mig nu. Kom hit. Kom hit nu med pizzan. Kom hit nu. Du ska hänga med mig. Så. Häng med nu. Ska se om vi hittar någon ställe. Här ska du hamna. Oh my god. Tjena, hur är läget? Åh, en get som cyklar. Han bara... Oh my god, det här var... Och så backar cykeln. Vad okej, upp igen. Kom igen, backa då. Åh, herregud. Herregud, vad är detta? Vad är detta för spel? Något så släng bara på bilen. Kan jag få tillbaka min cykel? Är det en Postkomiljonärcykel? Ride the bank, everyone! Vad så spränger bilen med? Fan är detta? Wait for me. I'm going off-road, everyone. Och så kör... Oh. Hello, everyone. Och det var zombies också. Okej. Okay. Nej, du får inte vara med. Åh, oh, gott. Vi går hitåt. Okej, okay, upp och ner. Nej, jag vill inte. Det är något fel med den här cykeln, märker jag. Det är fan med något riktigt fel. Ja. Wipe out allihopa. Åh, nej, det gick inte. Fan. Oh, nej, det var inte så lyckat heller. Fan. Skulle jag, you there. Catch.
You're going for a ride, boy! Yeah. Vad fan? Jag ska flyga här nu också. Nej! Nej! Åh, så lite till. Nej! Vad är han någonstans? Åh, där kom han! Och han står rakt. Vad fan? Den båten. Jag ska se om hit är något fint. Och det där är min bajamaj för fan. Vad fan är min bajamaj här? Okej, nu är jag på stranden. Fan dansar du om? Ja, det fick du. Kvinnor, ja, det var så länge. Oh, jävlar. Okej, han sitter fast i glaset. Jag vill fan ha en basketboll. Ja, det vill jag ha. Oj, ursäkta. Oh my god. Okej, jag fick den i alla fall. Oh, kolla ditt bröllop här. Tjena! Det finns bara ett sätt att ta sig härifrån. Cykel! Cykel igen! Cykel! Ah!